Jag har ett par yllesockor med snygga fina. Tyvärr har det kommit hål på den ena fotsockan. Så det måste jag göra någonting åt. Jag ska stoppa det. Nu är hålet mitt under foten. Ifall hålet hade varit i hälen så skulle jag ha satt en tennisboll in i hälen och fått spänning i sockan på det sättet. Nu kommer jag att använda ett sådant glasunderlägg som jag sätter in i sockan för att det ska bli lättare att stoppa. Då jag börjar stoppa så kommer jag först att sy sådär rakt över. Sen kommer jag sy åt andra hållet. Orsaken till att jag har den här plattan här under är ju bland annat att det inte ska bli för spänt. Och att det inte ska dra ihop sig. Sy de här långa stygnen som går den här vägen. Nu ska jag börja sy andra vägen. När jag ska börja sy den här andra vägen så söker jag mig som till ett ställe som är längst till sidan och börjar där. Och så går jag sakta framåt över arbetet. Och nu tänker jag att jag får varannan tråd över och varannan tråd under. Och så får jag sy en ganska tät väv. Jag fortsätter ända till kanten och så syr jag ännu några stygn här utanför. Där jag misstänker att det behöver stärkas lite också. Och så igen en väv varannan, ovanför varannan, under. Jag börjar bli utan tråd. Men jag märker att här har jag lite för gles den här ena ledens väv. Så jag tänker stärka den, eller sy en tråd till där nu. Av det som är kvar av den här garnstumpen. Så, tar jag nytt garn, sätter tråd på nålen så är det bra att man sätter tråden över nålsögat, man spänner, kniper fast mellan fingrarna och sen är det lätt att trä på. Så jag fäster bara tråden lite där och sen drar jag den med in i arbetet igen. Nu kommer jag att väva sista gången här. Sen är det här området helt klart. Så fortsätter jag så småningom hit längre ner. Jag vet ju att det finns lite garn här under så jag tar lite djupare så att det kommer med och fästs. Och nu kommer jag att fara ner och fortsätta på det här området. Nu återstår bara ett fåtal varv. Ja, jag tror det börjar bli klart. Nu syr jag bara in den här tråden och så syr jag in den här tråden. Sen är det färdigt. Så. Nu ser själva väven ut så här. Ganska jämnt och slätt och färgen på garnet passar ganska bra in med det övriga som har funnits tidigare. Det här kommer på undersidan så det syns ju inte sen.